Okej, Pontus, det är dags för lite lyssnarfrågor från våra lyssnare och tittare också. Första frågan. Kan man ha ett jag utan minne? Jo, då tänker jag på någonting. Det finns en speciell typ av amnesi, alltså minnesförlust, som egentligen mest av allt uppträder i Hollywoodfilmer och kallas för Hollywood-amnesi av den anledningen då. Och det finns andra också. Kalle Anka råkade ut för det här en gång. Han blev slagen i huvudet och så glömde han vem han var. Alltså, då glömde han sin självbiografiska historia och så blev han slagen en gång till i huvudet och så kom det tillbaks då. Det finns jättemånga filmer som är baserade på Jason det här. Jason Bourne. Ja, precis. Paris, Texas. Och man kan få ersätta gamla minnen med nya. Robocop var ju sån. Ja, det finns många, många. Och det finns en del fall som, det finns ett svenskt fall, det är, eller en amerikan var han, Michael Boatwright, som vaknade upp i ett hotellrum och inte visste vem han var. Så han hade ju ett jag. Han kom ihåg vad som hände efter uppvaknandet och hela vägen framåt, men inte vad som hade hänt i hela hans liv fram till den morgonen då på hotellrummet i Las Vegas. Det konstiga var att han pratade svenska, den här mannen. Och det blev en världsnyhet. Och då var det en kvinna i Uddevalla som kände igen honom. Han kallade sig Johan Ek då. Och det gjorde han när han medeltidslajvade på 80-talet i Sverige. Riddare Johan Ek. Så han kunde lite svenska. Så han kom... Då kom han till Sverige och flyttade in hos henne i Uddevalla. Men han fick ju aldrig tillbaka sitt minne faktiskt. Tragiskt nog så dog han. Jag tror att han begick självmord faktiskt efter något eller några år där. Det finns andra sådana här fall som mer är av sorten bedrägeri. Då, att man säger att man någon dog i någon kanotolycka. Frun får försäkringspengarna, men personen kommer tillbaks då och säger att han inte minns vad som hade hänt. Det finns sådana fall. Biologiskt så är det väldigt svårt att förklara det här, att det skulle funka, att man kan bli av med hela sin livshistoria utan att tappa språket till exempel. Då borde allt försvinna. Så det skulle svårt att förklara hur det här fungerar. Om det kan vara så att det är något psykiskt trauma av något slag som orsakar också. Så det är obesvarat om man kan ha ett jag utan en historia. Kan man ha medvetenhet utan sinnen? Vara medveten men sakna intryck från hörsel, syn, känsel etc. Det är ju det som händer när vi drömmer. Faktiskt. Då är vi ju... i en värld som just byggs upp av just ingenting. Jo, av sånt som vi har varit med om. Alltså, fast inte exakt som det ser ut. Men uppbyggt av saker som skulle kunna finnas på jorden. Eller finns det. Så gör vi absolut. Tror Pontus att filosofen Colin McGinn har rätt i att vi kanske inte vill acceptera att vår hjärna har sina begränsningar och att vi kanske aldrig kommer att kunna luska ut hur medvetandet uppkommer? Ja, det är många som har ganska fasta åsikter om såna här saker. Och jag tänker att jag vet inte. Det är ingen som vet. Det är ingen som vet faktiskt hur man skulle kunna gå vidare med någon teknik eller så för att förklara det här, alltså metoderna, hur den här lösningen skulle se ut på medvetandets uppkomst. Det är, ja, jag vet inte hur det skulle gå till faktiskt, men det finns många teorier på området. Är det sant att det går att mäta och uttolka beslut ur hjärnaktivitet innan vi tror att vi bestämt oss? Om så är fallet, är det sannolikt att beslutsfattning också är en illusion? Det här är ett klassiskt experiment från 80-talet. Libet hette han, en amerikan som... han använde egentligen gamla tekniker. Han satte ihop flera... Man mätte EEG, hjärnvågorna,
hos försökspersonerna. De skulle trycka på en knapp när de bestämde sig för att trycka på knappen. Så tryckte de på knappen. Och så var det en klocka som gick samtidigt. Och då skulle de säga vid vilken tidpunkt de tryckte. Och så såg man då att i hjärnan, den här EEG-aktiviteten, den började ju någon sekund eller flera sekunder före man själv hade liksom sagt att man tog beslutet. Så en tolkning av det här skulle kunna vara att beslutet håller på att fattas redan och sen blir det medvetet vid en tidpunkt. Först icke-medvetna mekanismer, som är liksom en neutral variant av undermedvetna, det här freudianska, som sen blir medvetet vid någon viss tidpunkt. Så att sen kan man diskutera om det är en riktig tolkning av de här experimenten. Men det finns andra experiment där man sticker in elektroder i hjärnan inför epilepsi och kirurgiska operationer. Och då har man kunnat se den här aktiviteten i flera sekunder i förväg. Mm. Men om det är så att det icke-medvetna startar det här, eller om det är någon slags ebb- och flodvåg i den här hjärnaktiviteten som skapar hela, ja, vem vet. Men det är svårt att tänka sig att vi har ett medvetet som liksom kan styra hjärnan. För det, då måste man ha någon slags själslig substans som påverkar den materiella hjärnan. Och hur det skulle gå till, det är väldigt oklart. Men det är ju något som kallas för dualism. Och det finns nog i princip ingen neurovetenskaplig forskare som tror på det. Men Descartes gjorde ju det. Kul att du säger det. För nästa fråga lyder: vad är din definition av själen? Hur kan vi bäst använda oss av ordet själ för att beskriva eller berätta något om oss själva? Mm. Bra. Själ går ju liksom medvetandet inte att definiera. Det är ju den här subjektiva upplevelsen. Men i själsbegreppet finns det ju också en religiös sida. Det vill säga att själen, eller åtminstone en del av den, är odödlig. Eller kan lämna kroppen, kanske odödlig, och enligt vissa till och med kan hamna i en annan kropp och återfödas i den. Men jag vet inte om någon skulle våga sig på att definiera. Jag tror inte det går att definiera detta. Ja, Pixar har ju försökt med den här, ja. Soul, om du har sett den. Nej, jag har inte sett den. Det är en väldigt fin berättelse om just vad en själ, ja, kan vara. Ja. Hur skiljer man på det illusoriska jaget och det som det illusoriska jaget uppfattar som verklighet? Jag vet inte om det är någon skillnad på det egentligen. För att illusionen, den kan man kanske uppleva att den finns där när man har just upplevt att man har en jagupplösning. Då kan man ju förstå den illusionen liksom rent konkret. Men annars är den ju där och väldigt tydlig för oss. Så att jag tror inte det är någon riktig skillnad där egentligen. Som jag kommer på i alla fall. Hur påverkar hans egen syn på jaget, vilken den än är, hur han beter sig i och förhåller sig till vardagen? Hans... Slim då. Jaha. Han har redan glömt bort att han, ja, finns. Ja, just det. Men jag tror att i vardagen så är jag liksom, fungerar jag som en vanlig 8-5 person. Ja. Men det är när man börjar prata om det som det verkligen händer saker. Eller när man försätter sig i såna här situationer då med... ja, saker som jag har gjort i boken. Det är inte så att man börjar tänka på det. Men annars är jag en högst ordinär person. Använder dina barn det här emot dig? Typ, att du är så här, men vi skulle äta middag vid 6, klockan 6:30. Du är sen, men pappa, jag finns ju inte. De har inte bemödat sig med att läsa boken, kan jag säga. Snart så. Ja. Kan man peka på var jaget sitter i hjärnan? På ett sätt kan man ju inte det, om man tänker sig att
att det bara är det här elektriska knastret. Så går det inte att hitta något jag. Man kan hitta delar då som kanske är kopplade till konstruktionen av en jag-upplevelse, den här medvetna upplevelsen, och det är ju den här bakre gördelbarken då, singuli som den kallas i hjärnan. Så verkar det som att det finns mekanismer för att skapa det här jaget, liksom det finns mekanismer för att hålla vårt medvetande eller själ i kroppen. Och som kanske kan rubbas, som gör att vi får sådana här utomkroppsliga upplevelser. Just det. Vilka frågor / tester kan man utsätta omgivningen för att söka bekräfta att de är självständigt existerande individer / objekt och inte bara en skapelse av hjärnan? Det här är ju filosofiska frågor på hög nivå. Det var ju det här, kan man kunna säga att det är ju det här problematiken som finns i just Matrix-filmen då. Att är vi egentligen bara billiga batterier åt ondskefulla maskiner som utvinner elektricitet? Ursprungligen ställdes den frågan av just René Descartes. Hur kan vi vara säkra på någon på yttervärlden? Och så hans slutsats var ju att vi kan inte vara det, utan vi kan bara vara säkra på vårt jag då, som vi inte är så säkra på här idag. Det skulle kunna vara en ondskefull demon, eller demon i alla fall, kanske en vänlig och trevlig demon, men en demon i alla fall som liksom projicerar de här bilderna i våra hjärnor. Och beviset, nej, det är ju svårt att få fram. Det som är ju, det finns ju en filosofisk riktning som heter idealism, och då tänker man sig att det medvetandet är det enda eller det som inte den här verkligheten som vi har här, utan en bortomvärldslig verklighet, det är det verkliga, och så är det materiella bara en slags produkt av det. Och invändningen mot det då, att då finns det ju ingen yttervärld egentligen, det är ju att det ändå finns någon slags konstans mellan olika individer som ju har olika medvetanden. Att vi träffar på samma, eller sitter runt samma bord. Att det måste vara någon som garanterar den att det bordet ändå finns där i yttervärlden. Men det här är ju på en filosofisk nivå. Jag tror att experimentet är svårt att framställa. Om man ska sätta en abortgräns vid den vecka då fostret utvecklar medvetande, vilken vecka bör det vara, eller har ofödda barn inget medvetande? Det kan man nog inte svara på. Det finns också teorier, mer eller mindre välgrundade, men om ett nyfött barn är medvetet, det kan man inte riktigt svara på, eller när det i så fall blir medvetet, eller om det är medvetet i moderlivet. Ja, jag vet inte. Det tror jag inte man kan vara säker på. Men det är många som har säkra uppfattningar om det. Men det är en annan sak. Tack snälla Pontus för att du svarar på lyssnarfrågor. Tack själv.